Ja, men så där. Jag tänkte jag skulle spela in de första 10 minuterna av sessionen igen här i en extra video eftersom jag glömde att starta inspelningen. Så att det var lite grejer som saknades i början där egentligen bara. Men låt oss gå rakt på sak då. Sessionen handlar om egentligen Home Assistant i huvudsak och då med fokus på Node-RED i Home Assistant och även då givetvis hur man läser ut data ur Huawei-växelriktare. Det är själva huvudfokuset i det här. Och man kan ju då givetvis undra varför Home Assistant och varför vill man göra det här mot en växelriktare? Och det finns egentligen två huvudsyften. Antingen för att man vill göra någon form av automatisering. Och det kan vara till exempel peak shaving, att kapa effekttoppar med batteriet, vilket Huawei-växelriktare inte kan normalt sett, men med Home Assistant och skapa en automatisering så kan man väldigt enkelt styra då det hela. Man kan även tänka sig att värma poolen eller göra elbilsladdning eller någonting vid elöverskott. Eller att koppla ihop det med Nord Pool och ladda batteriet vid lågt elpris. Eller så vill man bara göra som jag gör. Man vill på något sätt visualisera allt data på ett snyggare och bättre sätt. Man kanske vill stoppa en iPad eller någonting på byrån i hallen eller på väggen i vardagsrummet eller någonting. Och konstant ha relevant realtidsdata snyggt presenterat så att man hela tiden ser hur sin anläggning producerar då. Så det är egentligen lite grann de bitarna då. Den här sessionen har vissa såklart förkunskaper. Tanken var ju att man startar då att VirtualBox redan är installerat på den Windows-PC som man labbar med då. Man kan givetvis köra Home Assistant på en Raspberry Pi och allt möjligt då. Men under utvecklingsfasen och så vidare så ser jag bara fördelar med att köra Home Assistant i en VirtualBox. Och sen kan man då, när man är nöjd med det, så kan man flytta över det till en Raspberry Pi när man känner att nu går vi över till så att säga, produktionsläge egentligen då. Man behöver ha lite grundläggande kunskap om växelriktaren, om Huawei-växelriktaren. Det vill säga hur direktanslutning sker genom AX6-punkten och att man behöver ha installatörslogin till växelriktaren. Och man behöver också ha en datorvana och enklare kunskap i programmering för att kunna göra relevanta saker och kunna skapa automatisering med peak shaving eller andra saker. Agendan i sessionen är tänkt att egentligen då, enligt punkt 1 då, vi installerar inte VirtualBox då, men vi installerar Home Assistant i en virtuell maskin. Vi aktiverar Modbus TCP i växelriktaren. Vi installerar Node-RED, InfluxDB och Grafana i Home Assistant. Vi installerar även HACS, alltså Home Assistant Community Store i Home Assistant och kopplar den till vårt GitHub-konto. Vi installerar Node-RED Companion via HACS och vi installerar Nordpools priser via HACS. Sen konfigurerar vi Node-RED, InfluxDB och Grafana så att de fungerar då. Och det är väl egentligen de bitarna som saknades då i den stora videon då, som den här videon är tänkt att täcka upp för då. Och sen så skapar vi det första flödet i Node-RED och egentligen då tittar på vad message payload-flödet är för någonting och vad man kan göra för funktioner och hur join och debug och sånt där fungerar. Och vi matar in data i databasen med hjälp av Node-RED. Vi visualiserar datat från databasen med Grafana. Vi lägger till knappar och värden i Home Assistant och alltså helt enkelt integrerar Node-RED med Home Assistant. Och så läser vi in värden från Huawei-växelriktare och pratar om hur man konverterar korrekt. Det vill säga att man måste ta hand om att vissa register från växelriktaren är signed 16 och 32 bit eller unsigned 16 och 32 bit. Och det här måste man givetvis ta hänsyn till så att man får rätt. Då. För vissa av värden man läser av kan ju vara både positiva och negativa. Så att därför så måste man ta hand om signed och unsigned på ett korrekt sätt. Då. Så det är egentligen tänkt att vara så. Då. Det finns några länkar här också givetvis bara till VirtualBox, till Home Assistant, till Home Assistant Community Store. Och till PDF:en med Huaweis Modbus-definitioner, det vill säga beskrivningen över allting du kan göra via Modbus. Alla register,
huruvida de är integer, alltså signed integer 16 eller unsigned integer 16 eller signed integer 32 och så vidare. Och hur man läser av egentligen alltihop där. Och för den delen även skriver nya parametrar till de register som är skrivbara. Framförallt då batteriinställningar för att kunna ändra och justera batterier och beroende på vad man vill göra. Om man vill göra peak shaving eller någon annan smart grej då med batteriet. Så låt oss titta på det hela. Så vad vi har är en massa härans grejer här. Vi har våran VirtualBox och vi ska nu skapa en ny virtuell maskin. Och om man då funderar hur det här går till så finns då allting väl beskrivet på Homast Instance hemsida. Man börjar här. Så första sidan så går man under Getting Started, Installation och så scrollar man ner här helt enkelt till Windows. Home Assistant Operating System. Så. Och eftersom vi ska använda då VirtualBox så laddar man hem då rätt image här för VirtualBox. Så den laddar man hem. Det har jag givetvis gjort och jag har lagt flera stycken här faktiskt för att kunna köra flera samtidigt och labba med. Test ABC är redan använd så att just nu ska jag köra använda mig av den här filen test MNO. Och då gör vi det till att börja med och följer man då de här instruktionerna som sen kommer efter att man gör så står det här. Hur man ska göra i VirtualBox. I klartext, create new virtual machine, select type Linux, other Linux, 64-bit, etc. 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 Så alla de här bitarna står i klartext. Det är bara att följa på Home Assistant hemsida. Går inte att göra fel. Så att new, vi ger den ett namn. Test, MNO, jag kallar den för samma sak där. Linux, other Linux, 64-bit, next. Vi ger den lite minne, 4 gig kan man lagom. Use an existing virtual hard disk drive. Add. Och så ska vi välja rätt här. Vi väljer test MNO i det här fallet. Open. Choose. Create. Så. Jag har skapat virtuella maskinen. Men innan vi startar den ska vi gå in och göra lite inställningar på den. Och återigen då. Det står precis här vad man ska göra för inställningar. Bara läsa innantill. Så under system. Så kan vi ge den en CPU till om vi vill. Det står i och för sig inte, men vi måste göra Enable EFI här. Så det ska vi aktivera. Under nätverk så vill vi ha den som en bridged adapter. Och det betyder att vi kommer att se till att den här virtuella maskinen och Home Assistant, den blir som en egen nätverksenhet på ditt nätverk. Den kommer alltså att gå ut och prata med din router och få en DHCP. En IP-adress över DHCP-servern från routern. Och bete sig precis som om den var en egen dator på ditt nätverk. Fastän den kör en virtuell maskin. Det är egentligen vad bridged adapter betyder. Så det är det vi vill ha. För det gör livet mycket enklare än att hålla på med någon sorts nattning och port forwarding och massa konstiga grejer. Så vi är nöjda så. Klart. Och då är den powered off. Så vi gör start. Och så låter vi den starta. Och jag har väl inte så mycket att tillägga nu medan den startar. Utan ni får väl bara observera startup-processen här. Så där. Och då får vi ju
en IP-adress här nu då. Den talar om för oss vad den har fått för IP-adress från DHCP-servern, och den har fått i det här fallet 192.168.20.188. Så att då tar vi våran browser och så kör vi 192.168.20.188 och porten är 8123. Så. Och då kommer vi till den här första rutan då, som egentligen bara säger preparing home assistant, och så står det att det kan ta upp till 20 minuter. Det tar inte 20 minuter, men det tar en liten stund, så att ni får väl observera det här bara, och eftersom ni tittar här på en inspelning så kan ni ju givetvis hoppa framåt och behöver inte sitta och titta på det här. Men jag behöver vänta på det här i alla fall för att kunna ta nästa steg. Så det som kommer komma efter det här, när den här är klar, det är helt enkelt att jag får skapa mitt konto i Home Assistant och tala om vart i världen befinner jag mig med den här installationen då. Den kommer att tycka att jag är i Amsterdam eller något sånt där by default. Så att, vill man ändra det eller tycka att det är fine att vara i Amsterdam, så får man väl göra bäst man vill med det då. Men jag kommer inte att bry mig om det, utan jag kommer bara att klicka next och acceptera att jag befinner mig i Amsterdam för just nu då. Ja, just det. Det här kan man ju roa sig med egentligen då, medan man sitter och väntar på den här. De här strecken och stjärnorna och det här som är i bakgrunden här, de är lite roliga. För när man kommer med musen på dem så här, så ändrar de sig och flyttar sig. Så medan man väntar här så kan man ju sitta och roa sig med att flytta musen över alla de här strecken och prickarna och bygga nya mönster, skulle jag på säga, allt eftersom man drar musen över. Så det är väl jätteroligt, eller hur? Men gud vad kul! Hej och hå, den jobbar på. Fan vad roligt det här är.
Jajamän. Plötsligt händer det. Så vad heter vi då? Jag heter Jens och får man väl göra som man vill med vad man vill kalla de här bitarna då, såklart. Men jag är Jens och jag är i Amsterdam. Det blir jättebra och jag vill inte skicka in någonting. Och det där blir superbra. Så, färdigt. Så nu har vi i alla fall fått igång Home Assistant då, senaste releasen genom och kör den då in VirtualBox med en bridged adapter, så att vi är på en egen IP-adress i nätverket med den här maskinen. Så det vi vill göra, det är ju då att installera några programvaror. Är man bekant med Home Assistant så vet man hur man gör det. Är man inte det så går man under Configuration här nere. Add-ons. Och längst ner här så har vi en add-ons då. Och då saknas det lite grejer här. Så att vi ska enabla advanced mode här nere. Så vi klickar där. Då får man logga in igen. Det kommer att bli ett antal sådana här. Där vi får logga in igen senare då. Men vi aktiverar advanced mode här i alla fall. Och så går vi tillbaka till add-ons då. Så. Och då har vi lite mer grejer. Det vi kommer att behöva för att installera HACS, alltså HA Community Store, det är den här terminalen. Så vi installerar den. Så vi kommer också att behöva Node-RED, som sagt då, som är en väldigt viktig bit i det hela. Så, då har vi terminalen klar här i vänsterkanten och vi har startat den. Vi ska även installera InfluxDB. Så. Vi ska installera Grafana. Så. Och kan vi gå tillbaka och se. Har vi installerat? Nej, gillar den inte det där. Det får vi göra om då. Så, show in sidebar. Och innan vi gör start så måste vi ändra lite i konfigurationen. Det är som vanligt SSL ska vara false. Credential secret kan vi skriva in någonting. Jag skriver bara Jens där. Så glöm inte att göra save efter att ni har ändrat det. Gå tillbaka till info, start. Då startar vi upp Node-RED. Och då går vi tillbaka till InfluxDB. Show in sidebar. Och innan vi startar, configuration, SSL false, save. Gå tillbaka till info, start. Då startar vi InfluxDB. Så där. Och vi hade Grafana. Ja, den blev inte heller installerad. Vi kör in den. Nu kommer inte jag ihåg exakt vart nästa video tar över, så att jag kör på lite grann här så får vi se. Det kan vara så att det blir lite överlapp mellan den här videon och nästa video. Men det skiter jag i. Så vi går configuration, SSL, false, save, info, start. Så nu har vi installerat egentligen de bitarna som vi vill ha. Det vi behöver göra nu då, det är att installera HACS. Och det kan vara lite krångligare då, om man inte är van då. Men vi behöver gå in på terminalen här. Och äntligen då köra ett enkelt kommando här. Vad man ska skriva här, det står i klartext. Om vi går tillbaka till vår webbsida och så går vi på här, HACS.
här. Första sidan, hcs.xyz. Download kan vi gå på. Next. Så står det precis här hur man ska göra. Och här är det man ska skriva då i terminalen. Det är helt enkelt för att hämta hem och installera HACS. Då. Så att vi kör det här kommandot helt enkelt. Så wget-o-https://get.hacs.xyz. Pipe. Så. Så fort går det. Nu är HACS installerat. Och så står det då, remember to restart. Så då gör vi det. Configuration. Settings. Restart. Are you sure? Jag är jättesäker. Så medans, eller ja, när den då startar om och kommer upp här så kommer vi se att vi har helt enkelt då, fått igång allting. Så kan man då gå vidare och så kan man titta, precis så står allting i klartext här. Går vi vidare till egentligen då initial configuration, står det precis här hur man ska göra. Då clear your browser cache, behövs man göra, click the plus button och så vidare. Så att vi gör väl så, clear browser cache, håller jag ner shift-knappen och så gör jag en reload på sidan. Så. Får vi logga in igen. Kan jag sådär. Och så får vi gå på configuration, integrations, add integration. Och nu när vi skriver HACS här så finns HACS tillgängligt. Och vi kan kryssa i alla rutorna här. Så att vi kan göra submit. Och då kommer vi till den här rutan. Och det går ut på att koppla ihop din Home Assistant installation med ditt GitHub-konto. Så att du måste ha ett GitHub-konto. Så gör vi det. Då klickar man på länken här. Då kommer man. Nu var jag redan inloggad på GitHub. Så att jag kommer direkt hit. Men annars så kommer du till login-sidan. Så får du logga in på GitHub med din användare och ditt lösenord. Har du inget GitHub-konto så skapar du ett GitHub-konto. Superenkelt. Det är som att gå och handla på ICA. Inget konstigt. Vet du inte om man handlar på ICA så får du höra av dig till frugan eller mannen eller vem som du brukar handla på ICA. Men här ska man då mata in den här koden som står här. Så att vi tar den, kopierar den, hoppar tillbaka hit och klistrar in den. Continue. Och så frågar den, är det här verkligen du? Ja, det är jag. Och då har jag kopplat ihop det här. Så att då kommer den här att säga success. Finish. Så. Nu har vi HACS och då ser ni det här i kanten. Och via då HACS så får vi då tillgång till massa nya integrationer. Så att vi går på integrations. Och så här nere, explore and download repositories. Och så söker vi för, vi kommer att behöva något som heter Node-RED Companion. Den här till exempel. Så då installerar vi den. Download this repository, bla bla bla. Download. Så drar den in Node-RED Companion. Då ser ni här pending restart. Men vi kan passa på att även lägga in Nordpol. Så att Nordpol skriver vi här. Nordpol sensor för HA lägger vi till. Och så bla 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 massa text här. Skit i det. Download this. Download. Så klart. Nu är det klart. Nu är det klart, ja, där var det klart. Så, bra. Configuration, settings, restart. Are you sure? Yes. Och då är det så här i Home Assistant Community står att när man har lagt till de där integrationerna via HACS så är de inte integrerade i Home Assistant för det. Utan de är alltså tillagda till Home Assistant så att jag via Home Assistants normala integration eller add-on kan addera dem. Så att nu när den har startat om så behöver vi samma sak, vi behöver klara cachen, så håller ner shift, gör en reload på sidan och så gör vi så där och så är vi tillbaka och så går vi in då på configuration, integrations och add integration. Så att nu kommer alltså till exempel då HCS att finnas här och vi kan
Only single configuration. Jaha, okej. Den var redan. Men i alla fall, det var ju inte det jag tänkte på, utan jag gjorde fel. Det var ju Node-RED Companion vi skulle göra, såklart. Så Node-RED Companion, do you want to add it? Yes. Success, finish. Och så hade vi Nordpol, va? Som vi hade lagt till. Oj. Så. Och när Nordpol nu sätts upp också, så får vi, kommer vi få upp en liten ruta som talar om, eller där vi kan beskriva vad, okej, vad är det för, vad vill du ha för sensor här egentligen då? Och då kommer vi att välja vilket elprisområde man vill ha, om vi vill ha priset i svenska kronor eller vad man nu vill, om det ska vara inklusive moms och så vidare. Och när man då klickar finish på den setupen, så har då helt enkelt HACS gjort. Så region i det här fallet, jag befinner mig i SC2. Jag vill ha priset i svenska kronor. Jag vill att det ska inkludera moms. Och jag är lite nöjd, så jag gör submit. Och då talar någon för mig. Okej, vi har skapat nu följande devices. Så det här är då en sensor som är skapad, som heter Nordpol underscore kilowattimmar underscore SC2 underscore SC och så vidare. Så, och det är den jag då kan använda. Så nu är jag klar. Nu har jag installerat alla relevanta grejer som jag behöver för att gå vidare med att påbörja då jobbet här med Node-RED och så vidare. Så att förhoppningsvis så täcker det här upp för det som saknades i början på den andra videon.